Hallå där, välkommen till en uppdatering av New York-börsen då och S&P 500 då per den 6 maj handlar det om. Och vi hoppar rätt in i grafen här och kollar hur det slutade eller hur det utvecklades under veckan som gick. Senast var ju efter fredagen den 28. Och det innebar ju då att måndagen den första hade ju New York-börsen öppet och index då stack iväg den där sista biten för att då testa toppen från den 2 februari, vilket då skedde den första. Och det roliga, intressanta, det är 3 månader mellan de här två. Man kan ju tycka att det är differens på en dag eller så, men om det sen blir 89, 90 eller 91 dagar, det är ju beroende på vilka månader som inkluderar. Men grovt sett 3 månader, och vi har ju här borta startpunkten 4 januari, så den är ju alltid med i bakgrunden. Vi är beredda, och nu blev ju då 4 januari och fram till maj, det blir ju då 16 månader, ja vi hade den fjärde där, reaktion blev budskapet. Och det var ju vad vi fick här i torsdags, och så studsade det upp på fredag. Men det viktigaste är ju MA200 som är den gröna stigande. Den planar ut här borta i mars månad och så är nu stigande, och detsamma har vi då med MA100. En del jobbar med MA50 också, det är ju den här röda rekurvan då. Och det är den som utgör stöd nu i de kortsiktiga rörelserna. Och sen kommer de andra två. Om den här bryts så har vi den, och så till slut MA200 som ligger nere på 36, eller vad säger jag, 39,70. Så att det är den bild vi har att jobba med, och det är det som är allra intressantaste att bevaka. Det är om vi får en stängning över det här värdet, alltså 4,2 om vi rundar om det. En bestående stängning, det innebär ju då att marknaden vill ju då pressa igenom index kanske till 4,2 eller lite drygt det till och med. För det finns aktörer då som vill pressa igenom för att de har som för avsikt då att sälja större volymer. Så man måste få in köpare i marknaden, och då trycker man igenom index och så öser man på och så faller det tillbaka. Därför brukar jag säga att stängningen måste vara bestående, så inte bara en dag utan två, utan det ska vara bestående över 4,2. Då är den trygg, den är säker signalen. Annars är det ju en del av den manipulation som hela tiden pågår utav, eller i marknaden då. Så att, men skulle vi få den här bestående noteringen över 4,2, ja då är det här ett gångjärn som jag ser det. 4,200 kan man ju runda av det till och sätta 3,8 här nere, så det är 400 punkter. De 400 punkterna viker vi upp och hamnar här uppe på 4,6. Och tittar vi tillbaka vad som hände kring 4,6, ja det var precis det som den nivån som stoppade då i februari, höll emot i februari 2022, likadant i mars. Tillfällig uppgång, man bröt den här tidigare toppen, och det är precis det jag sa nyss. Man pressar upp och yes, nu kommer det, nu ska vi upp, sig många. Och så har vi de här som då bara tömmer ut sina innehav. Och så vänder det tillbaka under 4,6 här igen. Och det är då en falsk köpsignal, betraktar jag det där som. Och det gör ju nu då när vi har den här distansen på dryga året sedan dess, att den här nivån blir ett viktigt motstånd framöver. Och sätta nivåer nu, det tycker jag är helt, spelar inte så stor roll, utan det viktigaste är att vi har en uppfattning, en möjlighet, och framförallt lägger in då att vi har kravet att det ska stänga bestående över 4,2 för att det ska kunna fortsätta uppåt. Och med det då så sticker vi in Emma. Glidande medeltal på stokastik och dagsbaserade här. Och där har vi stokastik på dagsbasis. Topp, lägre topp, topp, högre topp här. Divergens, det har vi pratat om ända sedan i mitten av april var det nu var. Och sen så har det här varit faktiskt en irrationell rörelse, ska jag vilja säga, och det kan delvis förklaras av att vi hade ett månadsskifte här nu då,
som då oftast skapar omplaceringar i marknaden då. Men det är ju den här bilden nu när vi har fått en, två, tre dagar av rekyl. Och det vanliga är ju att vi får en till två dagar av motreaktion. Och efter andra dagen, om vi nu får en positiv dag på måndag den 8:e här då, så ska det avgöras det. Antingen så ska det tillbaka ner en sväng till, eller så kommer det att ligga här och försöka hacka på 4002-nivån för att bryta den motståndsnivån där då. Veckostokastik stigande sen i slutet av mars och fortfarande stigande uppe på höga nivåer, så att vi kan ju då framför allt bevaka det när det här vänder neråt. Och det viktigaste, det är ju ungefär som här borta i februari, att båda värdena ska ligga under 80, då infinner sig en negativ signal så som jag ser det. Och det kan ju dröja veckor innan det sker, men det är bra. Kan vara mycket viktigt att ha det i åtanke, men inte så att det skapar en rädsla eller någonting annat för att det ska ske något dramatiskt, utan det är ett normalt beteende i marknaden. Och månadsstokastik har vi ju sett ända sedan i november har varit stigande. Rekylerna hanterar den på månadsbasis, för det är ju den långsiktiga rörelsen det här handlar om. Sen att det svänger på dagsbasis eller medellång sikt och de här 2-3 månaderna som stokastik på vecka beskriver, så klarar den här kurvan av att fortsätta stiga. Och det är ju precis därför det är så viktigt att hålla koll på framförallt veckostokastik och månadsstokastik, så att man bara inte skenar iväg i tanken för att stokastik på vecka vänder neråt. Utan det är en reaktion på medellång sikt. Det viktiga är ju när det blir som här nu då, i början på 2022. Divergens här, varningssignalerna och sen vänta in lägre topparna för index, vilket kom i februari, och sen är det klart för nedgång. Och där uppe i februari 2022 så spelar mitt budskap, det spelar väl ingen roll vilka värden för vi som blir aktuella innan det vänder uppåt, för vi kommer alltid att få fel ändå. Antingen överdriver man på nedsidan eller så tycker man det är en kortsiktig tillfällig nedgång. Utan det viktigaste är ju att förhålla sig till den långsiktiga nedgången, och sen får vi då budskapet i lågpunkt i oktober. Stokastik på månad byter uppåt i november. Så att det, ja, svårare så är det inte, utan det viktigaste är ju att inte få skena iväg i tankebanorna allt för mycket. Med det så är vi tillbaka på dagsbasis och ja, det ser ju ganska trevligt ut här när vi framför allt har lågpunkt, högre botten, stigande trend, och EMA 100, 200 är stigande. Ja, vad mer kan vi begära? Så att, tack för det. Så återkommer jag med en uppdatering av OMX-index under söndagen troligtvis. Hej då!